Hej, vad kul att du vill köra med mig, Mia. Och med mig, Kristin. Vi tänkte köra ett pass som vi kallar I Go You Go. En till hinner du. Nu kör ni med mig. Kom igen. Okej, du har 5 sekunder kvar. Där till lite hopp. Bra. Vi kör. Kom igen. 3, 2, okej. Kom igen. En till. 2, 1. Ja, nu kör vi. Ja, bra jobbat. Ja, Mia. Bra, ni där hemma. Kom igen. Nu är det bara 5 sekunder. Kom igen. 3, 2, sista. Tycker att vi ger oss själva en kram. Ja. Bra jobbat. Tusen tack för att ni hängde med oss.